Välkommen allihop. I den här videon pratar vi inte bara om svenska. Vi hjälper dig med ditt största problem, att tala svenska. Och i slutet av videon kommer du att titta i spegeln och säga: ja, nu kan jag prata svenska. Nu förstår jag. Så lyssna till slutet. Låt mig fråga dig något. Hur många timmar har du redan sett på svensklektioner på video? Hur många grammatikregler har du lärt dig? Hur många timmar har du lyssnat tyst? Men när det är dags att tala fryser dina läppar. Din tunga darrar. Din röst försvinner. Ditt huvud blir tomt. Inte för att du är dum. Inte för att din svenska är dålig. Utan för att din mun inte är tränad. Det är sanningen som ingen har sagt till dig. Du lär dig inte att röra munnen som en svensk talare. Du läser, tittar, lyssnar. Men du tränar inte dina talmuskler. Därför förändras inget. Därför fastnar du. Därför dör ditt självförtroende när du öppnar munnen. Svenska är inte bara i huvudet. Det är i dina läppar, din tunga, din käke, ditt ljud. Och tills du tränar, det kommer du alltid känna att något saknas. Men idag slutar det. För den här videon är annorlunda. Det är ingen tråkig grammatiklektion. Ingen lista med fraser. Ingen YouTuber som säger: upprepa efter mig. Det är en resa. Vi bryter din rädsla. Vi väcker din mun. Vi bygger riktig flyt i svenska från noll. Och nej, du måste inte vara perfekt. Du behöver ingen accent. Du behöver inga dyra kurser. Allt du behöver är 5 minuter om dagen, rätt metod och modet att låta som en nybörjare, så att du kan bli flytande. Detta är videon jag önskade att jag hade för år sedan. Detta är sanningen som din svensklärare aldrig sa. Och detta är ditt ögonblick att sluta bara lära svenska och börja tala det som ditt första språk. Så låt oss börja. Kapitel 1. Den chockerande sanningen. Dina läppar vet inte hur de ska röra sig som en svensk talare. Läs det igen. Det är inte din grammatik. Det är inte ditt ordförråd. Det är din mun. Du har tränat ditt huvud, men inte din mun. Och därför låter du långsam, osäker eller onaturlig när du talar. För svenska är ett fysiskt språk. Det har rytm, form, ljud. Det är inte bara vad du säger, utan hur din mun gör orden. Tänk dig att du läser 100 böcker om armhävningar. Du kan tekniken. Du kan förklara den. Men du gör aldrig en. När du försöker faller du, för musklerna är svaga. Precis det händer när du pratar svenska. Du kan orden, men din mun är inte tränad att vara snabb och flytande. Din tunga, dina läppar
läppar, din käke är lata. De är vana vid ditt modersmål. De känner inte tempot, trycket, ljudet i svenska. Och när din mun inte är tränad hjälper ingen lektion, ingen bok. Du kommer alltid bli blockerad när du talar. Därför säger du: jag förstår allt, men jag kan inte tala. För du saknar det ena som ingen pratar om. Att tala är inte bara huvud. Det är också muskler. I ditt modersmål har du upprepat varje ljud tusentals gånger. Därför är du snabb och säker där. Men på svenska har du aldrig tränat din mun. Mjuka ljud, tysta bokstäver, kopplingar, tonhöjd. Du hoppar över dem. Du mumlar dem. Du känner dig konstig. Så blir ditt tal brutet. Och det förstör ditt självförtroende. Men det finns goda nyheter. Du kan ändra det. Du kan träna din mun. Du kan bygga talmuskler som på gymmet. Och det bästa, du behöver inga timmar. Du behöver ingen perfektion. Du behöver inte låta som en infödd. Du behöver bara rätt träning med fokus och upprepning. Kapitel 2. Den dagliga 5-minutersövningen. Om du gör det jag visar dig, bara 5 minuter om dagen i 30 dagar, då kommer din svenska att låta annorlunda. Inte bara i huvudet, utan i munnen, i samtalet, i livet. Vi tränar nu din mun som en muskel, inte som ett minne. 5 minuter är inte lite. Det handlar inte om tid, utan om hur du tränar. Ditt mål är inte att vara flytande direkt. Ditt mål är att bygga små vanor som omprogrammerar din mun. Du behöver inte 5 timmar. Du behöver 5 minuter daglig upprepning. Att läsa är kunskap. Att tala är rörelse. Rörelse behöver muskelminne. Här är planen. Steg 1. Värm upp munnen. 1 minut. Gör läpprullningar. Sträck din tunga. Öppna och stäng din käke. Sträck ditt leende. Det löser spänning och gör din svenska mjukare. Steg 2. Spegelteknik. 1 minut. Stå framför spegeln. Se dig själv i ögonen. Säg en enkel mening som: jag lär mig tala svenska. Upprepa den 5 gånger, varje gång lite snabbare. Se dig själv, hör dig själv. Det bygger klarhet och trygghet. Steg 3. Efterprat. 2 minuter. Lyssna på en kort mening och säg den direkt. Matcha tempo, rytm, ton och känsla. Upprepa även med fel. Det tränar reaktion, rytm och öra. Så lär sig barn. De hör, de kopierar, de upprepar. Steg 4. Flytövning. 1 minut. Ta en mening som: jag ska förbättra min svenska. Säg den långsamt, normalt, snabbt,
Upprepa 3 runder. Gör 3 till 5 meningar varje dag. Så vänjer sig din mun. Total tid 5 minuter. Total effekt livsförändrande. Många lär sig bara grammatik och ord, men tränar aldrig munnen. Därför fastnar de. Men inte du. Nu har du ett system. Ditt eget lilla svensk gym i ditt rum. Du behöver ingen annan. Du behöver bara din röst, ditt fokus och 5 minuter. När din mun blir flytande följer din svenska. Kapitel 3. Tala som en infödd. Många låter inte flytande även om deras grammatik är perfekt. De pratar som robotar. Ett ord efter det andra. Hackigt. Men infödda talar i grupper, i flöde, som musik. Det kallas ljudgrupper, ordförbindelser, talrytm. När du talar så låter du flytande även med små fel. Många säger: jag går till marknaden. Men en infödd säger: jag går till markn. Orden binder ihop, stavelser smälter. Det låter som en melodi. Så måste du tala, sluta tänka. Vilket ord ska jag säga? Börja tänka, hur säger jag det i flöde? Ta 3 till 6 ord och säg dem utan paus. Exempel. Vad gör du? Många säger, vad gör du? För långsamt. Infödda säger, vad gör du? Snabbt, mjukt, naturligt. Ett till exempel. Har du ätit? Infödda säger, har du ätit? Det låter som ett ord. Även, jag vet inte. Infödda säger, vet inte. Ingen perfekt grammatik, men perfekt flyt. För flyt betyder inte perfekt. Det betyder naturligt och säkert. Din accent spelar ingen roll. Du måste bara tala i flöde. När du talar hackigt märker folk det. Men när du låter flytande, även med liten accent, säger folk, wow, din svenska är riktigt bra. Det är kraften av talflöde. Nu ger jag dig en daglig övning som ändrar din rytm. Steg 1. Välj 3 ljudgrupper per dag. Ta 3 enkla fraser som folk säger i vardagen. Exempel. Jag går nu. Vill du se det? Säg till mig. Skriv dem på papper. Steg 2. Tala dem som en sång. Säg dem inte som enskilda ord. Säg dem som en liten melodi. Till exempel. Säg till mig, säg till mig, säg till mig. Upprepa 10 gånger som en rap. Varför? Rytm skapar minne. Din mun vänjer sig vid flödet. Snart blir det en vana. Steg 3. Bygg egna meningar med gruppen. Exempel. Jag går nu. Din mening. Jag går nu. Vi ses senare. Säg meningen som en enhet. Upprepa 5 gånger. Sedan tar du nästa grupp. Steg 4. Spela in din röst varje dag. Det är ett måste. Använd din mobil. Tala 3 grupper. Bygg 3 korta meningar. Spela in dem. Lyssna på dem. Du märker tempo, naturlighet, säkerhet. Första dagen låter det konstigt. 3:e dagen märker du skillnaden.
7:e dagen är du en ny talare. Steg 5. Öva med musik. Sätt på svag musik. Tala dina grupper i takt. Det tränar andning, rytm och flöde. Svenska är inte ett språk av tystnad. Det är ett språk med ljudflöde. Så låt din röst flyta som musik. Här är 5 hemliga meningar som flytande talare använder. Vad tycker du? Låt mig hjälpa dig. Ge mig 1 minut. Jag måste gå. Jag vill göra det. Öva dessa meningar varje dag. Känn musiken. Upprepa dem tills de flyter. Försök inte låta som någon annan. Falska ingen accent. Tvinga inget. Känn bara flödet. Blanda ljuden. Gör dem till din röst. Ditt mål är inte att låta perfekt. Ditt mål är att låta klar, flytande och säker. Du är inte här för att bara lära ord. Du är här för att forma en röst som flyter, rör sig och har kraft. Ljudgrupper är hjärtslaget i flytande tal. När du bemästrar dem låter du aldrig mer som en robot. Riktigt flyt kommer inte från stora ord. Det kommer från små ord sagda i rytm. Så välj 3 grupper varje dag. Sjung dem som en sång. Bygg meningar. Spela in dig. Känn förändringen. Kapitel 4. Träna din hjärna och din mun tillsammans. Här är en enkel men smärtsam sanning. De flesta som lär sig svenska tränar bara en sida, munnen. De försöker uttala. De upprepar. De vill låta flytande. Men i huvudet finns ljud, rädsla, tvivel. Därför fryser de när de ska tala. Din mun kan inte säga det som din hjärna inte tror. Du kan lära 1000 meningar utantill. Du kan upprepa fraser i timmar. Men om ditt huvud tänker, tänk om jag låter dum. Tänk om jag säger fel. Tänk om de skrattar, då bryts din röst. Ditt flyt dör innan det börjar. Därför visar jag dig här hur du tränar hjärna och mun tillsammans. Så blir ditt tal naturligt, säkert och utan rädsla. Tänk på din hjärna som piloten och din mun som planet. Om piloten är nervös flyger planet inte lugnt. Precis det händer om du bara tränar munnen, men inte huvudet. Hur löser vi det? Vi går steg för steg. Vi programmerar om tankar, känslor, minne och förtroende. Steg 1. Tala med känsla, inte bara korrekthet. Många gör felet att bara tänka på rätt. De frågar, är min grammatik rätt? Har jag rätt tid? Men människor minns inte din grammatik. De minns din energi, din röst, din känsla. Svenska är inte ett maskinspråk. Det är ingen kod. Det är ett levande ljud med känsla.
Därför måste du träna din hjärna att känna meningen. Inte bara säga den. Istället för att säga "Jag är glad att vara här", som en robot, säg det med känsla. Jag är glad att vara här. Le, känn det, gör det till din mening. Träna din hjärna att känna meningen, inte bara orden. Säg det högt nu. Svenska är inte bara ord. Svenska är känsla i ljud. Steg 2, tala som en skådespelare, inte som en elev. Det är en av de starkaste teknikerna för snabb utveckling. Öva inte som en elev. Öva som en skådespelare i en filmroll. Ta en kort mening. Jag är där om 5 minuter. Jag kan inte tro det. Det blir en bra dag. Säg den med 3 känslor. Glädje, ilska, nervositet. Hör hur din röst förändras. Se hur din kropp rör sig. Känn hur ditt självförtroende växer. Varför? När du spelar glömmer din hjärna rädslan. Du tänker inte på fel. Du slutar döma din röst. Du blir meningen. Du känner energi. Du känner dig levande när du talar. Det är riktigt flyt. Känsla, inte rädsla. Var inte längre den blyga eleven. Var talaren med uttryck. Steg 3. Bygg genvägar i huvudet. Automatisk flyt. Din hjärna älskar genvägar. Den vill inte alltid översätta. Men det gör många elever. De tänker på sitt språk, översätter till svenska, vill tala, får panik och glömmer allt. Det är den långsammaste vägen. Istället tränar vi automatiska reaktioner. Hur? Med "det betyder" systemet. Koppla svenska ljud direkt till bilder eller känslor, inte till ditt modersmål. Exempel. Låt oss träffas snart. Din hjärna förstår direkt, vänlig inbjudan. Ingen översättning. Exempel. Jag är jättehungrig. Din hjärna förstår direkt dags att äta. Så blir svenska naturligt snabbt, utan extra tänkande. Öva det med kort, lappar, videoscener. Skriv den riktiga betydelsen bredvid meningen. Du lär dig inte ord. Du bygger utlösare för flyt. Steg 4. Kombinera känsla, röst och rörelse. Vill du göra kopplingen mellan huvud och mun stark? Använd hela kroppen. Stå upp. Rör dina händer. Byt hållning. Se i spegeln. Tala med känsla. Låt dina armar visa meningen. Varför? När du rör kroppen minns din hjärna bättre. Din röst blir starkare. Ditt tal blir klarare. Ditt självförtroende blir starkare. Du tränar inte bara tal. Du tränar närvaro. Steg 5. Daglig övning 5 minuter. Gör detta varje dag. 1 minut. Säg 3 meningar med stark känsla. 1 minut. Spela dem som scener. 1 minut.
Upprepa dem när du går med rörelse. 1 minut. Spegelövning med kraft. 1 minut. Spela in och lyssna. Känn energin. Detta är ingen grammatikövning. Det är riktig träning för huvud och mun. Om du inte tränar båda känns du som en skådespelare med mask. Men när du förenar känsla, rytm, röst, tankar och närvaro talar du inte bara svenska. Du blir en talare av svenska. Det är skillnad. Och världen märker det. Det handlar inte bara om ord. Det handlar om identitet. Det handlar om att äga din röst. Det handlar om att tala stolt även med fel. För riktigt flyt är frihet. Så träna inte bara din mun. Träna din inställning. Träna mod. Träna energi. Träna dina känslor i svenska. Säg det med mig. Jag talar med känsla. Jag talar med sanning. Jag talar med kraft. För svenska är inget skolämne. Det är min nya röst. Kapitel 5. Upprepa, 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 men smart. Om du upprepar fel fastnar du. Om du upprepar rätt blir du flytande för livet. Upprepning är inte papegojarbete. Riktig upprepning är strategi. Det är hemligt vapen för bra talare, skådespelare, ledare och flytande elever. Jag ger dig hela systemet för att upprepa rätt. Oavsett om du är nybörjare eller avancerad, det förändrar ditt tal. Vad gör många? De tar en mening som jag går till marknaden. Sedan upprepar de. Jag går till marknaden platt, utan energi, utan framsteg. Vad händer? Munnen blir trött, huvudet blir uttråkat, självförtroendet sjunker. Deras svenska blir inte bättre. Upprepning handlar inte om mängd, utan om kvalitet. Varför upprepar vi? Inte för att minnas. Vi upprepar för att bygga muskelminne i munnen, träna reaktionshastighet, träna ljud, stärka känsla och flöde, skapa säkerhet under press. Upprepning betyder inte att säga samma mening likadant, utan bättre varje gång. Här är 5-stegssystemet. Steg 1. Långsam upprepning. Ta en mening. Till exempel, jag vet inte vad jag ska säga. Säg den mycket långsamt. Fokusera på varje ljud. Upprepa 3 gånger. Så tränar du tunga och läppar. Steg 2. Flödesupprepning. Säg meningen i normal rytm, mjukt ihop. Upprepa 5 gånger. Det tränar ditt riktiga taltempo. Steg 3. Känsloupprepning. Säg samma mening med 3 känslor. Ledsen, arg, förvirrad. Upprepa 3 gånger per känsla. Så tränar du hjärnan, inte bara munnen. Steg 4. Tryckupprepning. Säg meningen snabbt men med kontroll. Utmana dig. Träna reaktionstid. Så lär du dig tala utan att tänka, som en flytande talare.
Steg 5. Verklig användning. Ta samma mening och använd den i 3 situationer. Till exempel jobbintervju. Jag vet inte vad jag ska säga, men tack för chansen. Romantiskt. Du är så snäll. Jag vet inte vad jag ska säga. Pinsamt. Det var konstigt. Jag vet inte vad jag ska säga. Så blir meningen en del av din riktiga röst. Övningen tar 5 minuter. 1 minut steg 1. 1 minut steg 2. 1 minut steg 3. 1 minut steg 4. 1 minut steg 5. Bara en mening per dag. Men på 5 sätt. Så bygger du lager av flyt, minne, rörelse, reaktion, känsla, säkerhet. Du säger inte bara meningen, du lever den. Så byggs riktigt flyt. Ta meningar som har kraft. Exempel. Jag är stolt över hur långt jag har kommit. Det är bara början. Jag kommer att tala flytande, oavsett vad som händer. Det är okej att göra fel. Det är inte okej att vara tyst. Svenska är inte min svaghet, det är min framtid. Upprepa dessa meningar. För när orden har kraft, har din röst också kraft. Fel upprepning är platt, utan känsla, bygger robotspråk. För snabb upprepning bygger spänning, inget flyt. Utan riktig användning, ingen utveckling. Utan inspelning, ingen feedback. Bara göra en gång, ingen mästare. Upprepning är bron mellan tystnad och flyt. Varje flytande talare har upprepat meningar hundratals gånger. I duschen, framför spegeln, på bussen, i sömnen. Du såg det inte, för upprepning är osynligt arbete. Men resultaten är tydliga. Säg det med mig. Jag upprepar inte för att minnas. Jag upprepar för att bli. Så tränar du munnen. Så tränar du huvudet. Så blir du flytande. Inte någon gång, utan idag. Kapitel 6. Den sista sanningen. Om du inte tränar förblir du tyst. Sluta öppna grammatikboken. Stäng av undertexterna. Glöm accenten. Lyssna nu. Det handlar inte om att lära mer. Det handlar om att äntligen göra det du redan vet. Du är inte dålig på svenska. Du tränar bara inte rätt och regelbundet. Du behöver ingen ny video. Du behöver ingen ny regel. Du behöver upprepning, rytm, riktig träning. Utan det fastnar du tyst i åratal. Miljoner människor förstår svenska perfekt, ser videor varje dag, kan mer grammatik än infödda, men de kan inte tala. De presenterar sig inte, de visar inga känslor, de delar inga idéer. Varför? För att de bara konsumerar, men inte tränar. De lär sig passivt. De tränar inte aktivt. Resultat. Tystnad för alltid. Du går till intervju och säger inget.
Du möter främlingar och ler tyst. Du vill visa ditt hjärta, men munnen fryser. Allt bara för att du inte tränade din mun. Det gör ont, för du är smart, motiverad. Du vill tala. Men dina vanor passar inte dina drömmar. Det finns 2 typer av elever. Först, den passiva. Han tittar 3 timmar på YouTube, gör anteckningar, köper böcker, övar 0. Sedan, den aktiva. Han tittar 10 minuter, väljer en mening, upprepar den på 5 sätt, står framför spegeln, tränar röst, mun, rytm varje dag. En samlar, den andra förändrar. En vill ha info, den andra vill ha flyt. Vem är du? Du vet redan allt du behöver. Du vet att du måste upprepa högt. Träna dagligen, träna din mun. Tala med känsla. Härma infödda. Använd spegeln. Spela in dig. Gå ur komfortzonen. Men du gör det inte. Varför? Du väntar på tillåtelse. Du är rädd att låta fel. Du är rädd att någon skrattar. Den rädslan kostar din framtid. Hur många chanser har du förlorat för att du inte talade? Jobbet du inte fick. Vännen du inte fann. Drömmen du inte följde. Allt för att du inte tränade. Du kan inte ändra ditt förflutna, men de nästa 30 dagarna. Du kan säga din första mening idag. Träna din mun imorgon. Härma en video denna vecka. Bygg steg för steg. I slutet av månaden känner du din röst. Du känner mindre rädsla. Du känner mer mod. Allt för att du tränade. Även när det var svårt. Även när ingen såg. Även när det kändes konstigt. Även när du ville ge upp. Du stannade, du talade, du gav inte upp. Så föds flyt. Flyt är inte ett ögonblick. Inget mål. Inget nummer. Det är ett beslut. Jag tränar min mun varje dag, oavsett hur jag mår. Det är hemligheten. Inte motivation. Inte talang. Bara träning. Flyt byggs framför spegeln, i vardagsrummet. Sent på natten, tidigt på morgonen. I tysta rum, i osynlig övning. Men en dag hör människor dig tala och säger: wow, du talar så bra, så flytande. De vet inte sanningen. De ser inte de 5 minuterna, upprepningarna, spegelövningarna, inspelningarna. Bara du vet att du förtjänade det. Bara du vet att du byggde det. Om du inte tränar förblir du tyst. Det är inget hot. Det är fakta. Du har redan förlorat nog tid. Nu är det dags att träna. Nu är det dags att tala. Nu är det dags att vara du på svenska. Säg det högt. Jag ska inte vara tyst längre. Jag ska inte vänta längre. Jag ska inte vara rädd för fel. Jag tränar min mun varje dag. Jag talar svenska, oavsett vad som händer. För den här rösten är min. Det här språket är mitt. Den här drömmen är min. Nu tar jag den. Du har sett metoderna. Du känner systemet. Men nu handlar det inte om videon. Det handlar om dig.
Du har 2 val. Du kan stänga och fortsätta som förut. Eller du kan se i spegeln, resa dig och säga: jag ska tala svenska med kraft. Jag tränar mun, huvud och röst varje dag. Jag är inte rädd längre. Jag är inte nybörjare längre. Jag blir flytande, inte genom att titta, utan genom att tala. Så börjar förändring. Inte någon gång, nu. Din mun är redo, din röst väntar, din historia börjar nu. Låt ingen rädsla stjäla din röst. Du behöver inte vara perfekt. Du behöver vara äkta, regelbunden, modig, högljudd. Det här är ditt språk nu. Det här är din röst nu. Det här är din tid nu. Skriv. Jag tränar min mun varje dag, oavsett vad som händer. Säg det, mena det, lev det. De flytande talarna är inte de smartaste. De är de som vägrar att vara tysta, så var inte tyst längre. Ditt flyt börjar när din rädsla slutar.